Hallå där, kött och blåbär, Sean Banan här. Idag ska du nämligen bli kungligt besök. Sean Banan ska nämligen besöka slottet. Rumpa! Jag vet vad det där är för någonting. Det är längst ner till Kristina. Du trycker Kristina! Nej, det är en slida som man stöcker in kniven i. Vem fan vill lägga en kniv i en slida? Din jävla kommit, din mamma. Eller så blir han skjuten i rumpan. Där. Vart då? I rumpan. Rumpan! Men snacka inte skit, det här är en crackfight, jag vet. Christian Tyrann, kom hit! Legalisera, amen. Och sen så har ni under här en styvkjol som gör att ni får styv. En vidd på kjolen. Mycket av det materialet är förstört. Titta, jag är Madeleine, jag är Madeleine. Vad har du fått ta på dem där? Så här nere förvarar man veden för att värma de 1800 rummen vi har ovanför oss. Hur många rum? 1800 rum. Pa, rumpa. Rumpa. Vet ni vad? Jag ska visa er hur riddarna de gjorde så här lapdance till med kvinnorna i den här tiden. Just shake it. Vad händer om man får bonga i en sån här? Det här är godis. Det är godis. Kall den 27 där. Tack allt för mig. Jag är Sean Banan och jag älskar bara inuti en tjej. Madeleine, tillbaks till dig. Måns.